Hej och välkommen tillbaka till PowerBus-simulator. Det här, vi fortsätter. Kan jag inte göra någonting annat? Kan jag göra nu? Clean the playground. Excuse me. Vad är det här 15? Completed. Oh, nice. Kan vi... Vi går med playgrounden. Det var på nice. Barnen skulle kunna få leka igen. Utan att de behöver röra på en. Handtag och bara sådär. Åh, jag fick mossa på min hand. Så därför. Så ja, okej. Ska vi börja här. Så vi kan... Oh god. Är du seriös? Ingenting av dem har fungerat. Det kanske fungerar, men jättedåligt gissar jag. Vad var det här? Mud, dirt, cargo net. Det bryr mig inte. Vi kan försöka få det här bra. Jag borde kanske det där... Kanske... Kolla förbi att... Det blir rent också. För det ser inte så jätterent ut för min del. Åh, kolla hur shitigt det ser ut. Man kan inte göra det här utan att säga att det här ser shitigt ut. Barnen ska kunna få leka på sina lekparker utan att behöva akta att mossan kommer och äter upp dem. Alltså, barnen har lekt. Alltså, varför är den här övergiven den första frågan? Att varför måste saker övergiva? Jag vet att jag skulle kunna använda cleaning detergent och alla möjliga farliga ämnen, men de där farliga ämnena är farliga för barnen. Och deras mamma och pappa behöver inte vara sådär att oj nej, min lilla Timmy där blev dödad på grund av att den här Twilight Dragon har sprayat hela lekstället full med farliga ämnen. Det blir en sån sak som heter det. Så jo, och... Liksom, hur länge har det här stället varit här? Liksom, och ruttna. Det är på riktigt, för is det mycket ruttnande saker hit. Jag kan inte säga nej åt det. Liksom, och jag får av det här lite på... hur mycket får jag av det här? Inget. 350. Av en så här stor lekplats. Är du seriös? Okej, let's get cracking. Och du så har jag oändligt med vatten. Oh my god, tänk om de skulle laga en uppdatering. I det här spelet, vart du måste där gå och fylla på vatten från din bil. Nej tack. Sorry, devs, om ni lyssnar på mig, så nej, vi vill inte ha en sån. Det där, liksom, patch. Att, Twilight säger lite bra saker. Vi borde kanske sätta en uppdatering vart du måste gå och fylla på vatten från din fina bil. Jag kan ju använda värdiga saker som det där hjälper mig att få upp. Shit. Jag kan ligga ner, vad roligt. Vem ligger ner och sprayar vatten? Liksom, helt riktigt. Ska man försöka vara bra på det här eller inte? Okej, ungefär 20 minuter har vi hållit på det där och tvättat den här ena sidan av det här stället. Jag kommer att se på riktigt göra in på en livestream eller någonting. För det här kommer att ta helt för länge att börja få slut på minne på datorn. Vi ska också tvätta de här. Men vi kommer att vara här på 2 år ännu. För vi får någonting av det här stället fixat och lagat.
Holy Google Pit. Nice. Jag måste tydligen leka som ett barn. Kolla på det här skitet. Hur mycket måste man redan göra för att få allting rent i tid? Oh, nice. En till kling kling så. Den är putsad. Bra. Nice. Jag tror att det är dags att avsluta det här. Oh, kan vi... Är det smutsig? Nej, du är inte. Vi tar ännu den här och sen... Avslutar vi Let's Playn för ikväll och sen tittar vi vart vi kommer. Förlåt att det här bara är en timelapse för det mesta i det här spelet. Men någon gång blir det bara så. Att timelapse blir timelapse så. Allting ser dåligt ut men... Ja. Nu har vi det här fint gjort. Ska jag sippa ut? Ska jag tvätta dem där? Nej, tydligen inte. Så ja, men vi börjar nu avsluta den här Let's Playn här. Hoppas ni har tyckt om den. Kom ihåg att ge en like och skriv något roligt i kommentarerna. Om ni vill se mer på Power Wash Simulator så ge en dubbel like. Och så syns vi till nästa episod. Sköt om er och ha det bra. Hejdå!